Kyndelsmässodagen, Lukas evangeliets andra kapitel. När tiden var inne för deras rening enligt Mose lag tog de honom till Jerusalem för att bära fram honom inför Herren. Det står nämligen i Herrens lag att varje förstfödd av mankön ska helgas åt Herren. Och för att offra två turturduvor eller två unga duvor så som det är föreskrivet i Herrens lag. I Jerusalem fanns en man vid namn Simeon som var rättfärdig och from och som väntade på Israels tröst. Helig ande var över honom och den heliga anden hade uppenbarat för honom att han inte skulle se döden förrän han hade sett Herrens Messias. Ledd av anden gick han till templet och när föräldrarna kom in med barnet Jesus för att göra med honom som det är sed enligt lagen, tog han honom i famnen och prisade Gud och sa: Herre, nu låter du din tjänare gå hem i frid som du har lovat. Ty mina ögon har skådat frälsningen som du har berett åt alla folk. Ett ljus med uppenbarelse åt hedningarna och härlighet åt ditt folk Israel. Hans far och mor förundrade sig över vad som sades om honom. Och Simeon välsignade dem och sa till hans mor Maria: detta barn ska bli till fall eller upprättelse för många i Israel och till ett tecken som väcker strid. Ja, också genom din egen själ ska det gå ett svärd för att mångas innersta tankar ska komma i dagen. Där fanns också en kvinna med profetisk gåva, Hanna, Fanuels dotter av Aschers stam. Hon var till åren kommen. Som ung hade hon varit gift i 7 år. Sen hade hon levat som änka och nu var hon 84 år gammal. Hon vek aldrig från templet utan tjänade Gud dag och natt med fasta och bön. Just i den stunden kom hon fram och hon tackade och prisade Gud och talade om barnet för alla som väntade på Jerusalems befrielse. När de hade fullgjort allt som föreskrivits i Herrens lag återvände de till sin hemstad Nasaret i Galileen. Pojken växte och fylldes av styrka och vishet och Guds välbehag var med honom. Jag gillar YouTube-klipp där de spränger tunnlar. Alltså inte bara för själva smällens skull utan för det som kommer sen. Hur det liksom skakar till. Hur allt liksom tycks röra sig på en och samma gång. Hur det massiva berget liksom lyfter eller rister. Om man så vill. Det rister i hela berget när laddningen bränner av. Och så bildas ett kompakt moln av sten och stendamm innan några sekunder senare allt sammans far i backen. Så det ryker om det. Och sen är allt tyst innan den utdragna signalen för faran över ljuder. Det här är en sån berättelse, en eld i berget berättelse. För in på scenen kommer två figurer, två grundfigurer. Romarriket och Gudsriket. Romarriket i form av allt det som är runt omkring och Gudsriket i form av det lilla Jesusbarnet. Och så smäller det. Simeon är den som tänder eld i berget. Kaboom! Så stenflisorna yr. Det här barnet det ska bli till fall eller upprättelse för många i Israel och till ett tecken som väcker strid. Ja, också genom dig, du hans egen mor, Maria, ska det gå ett svärd, säger han. Som för att visa på de väldiga krafter det handlar om. Kaboom! Två helt olika livsideal. Två helt olika sätt att se på makt och härlighet. Kejsarens och Jesusbarnets. Och tänk,
När dammet har lagt sig, när landningen har brunnit av, när sikten har klarnat, då hör vi Hanna. Hannas lovsång är som en underskön tavla av vad som hänt i mötet dessa båda krafter emellan. Kraftmätningen lämnar inte berget, inte tillvaron, oförändrad. Ett möte mellan Roms makten, världsliga makten och Jesu makten, gudomliga makten, segrar det lilla barnet. Han ska bli Jerusalems befriare. Han har öppnat en väg, sprängt en tunnel mellan vår värld och Guds värld, våra riken och Guds riket. Mellan mörker och ljus. Kaboom!